Då hälsar vi välkommen till Dalen TV där vi ska titta igenom dam 2-klassen i Scandic Cup grupp A. Mm. Där vi just nu bara har tre lag, vi har fortfarande en vakans att fylla. Men det är tre lag som är klara, det är Gullänget, det är Sandåken och det är Thorengruppen som spelar i grupp A. Mm. Vad säger vi om Gullänget? Gullänget, ja, Övikslag. Har några år i mitt som mittenlag i division 2. Framförallt har ett ungt lag med unga talanger underifrån som även kommer att spela JAS. Det kommer att bli kul att se dem redan nu. Har några spetsspelare också. Mm. Moa Pettersson. Mm. Ronja Edlund. Ja, också. Poängproducerare. Riktigt snabba spelare. Har väl inte riktigt fått ihop det hela vägen jämt känns det som, utan de har några spetsar men kanske skulle behöva höja sig lite grann. Kanske gjort det redan i år. Det får vi se. Mm. Så det är ett Övikslag som har kampat med Övik lite grann om spelarna där nere, men som har ambitioner också att vilja vara ett topplag i tvåan känns det som. Och det kanske blir naturligare nu när Övik gick upp till division 1 att det blir en tydligare ordning och att man kan etablera sig riktigt ordentligt som ett bra division 2-lag helt enkelt. Mm. Att det kan ge resultat. Sandåkern? Mm. Ser ut där? Just nu, det som är klart är att de har bytt tränare har vi hört. Mm. Henrik Hörnberg kommer att vara ansvarig där. Istället för Magnus Eriksson Brännström. Som har lämnat och kommer finnas med inom Dalens organisation istället. Mm. De har även, de gjorde det bra i fjol, inte i Scandic dock. Det floppa är ett hårt ord, men de gick väl inte så bra som de hade tänkt. Men det gick bra i serien och producerade mycket bra spelare som nu har flyttats upp en hel del till vårt Dalens, IBF Dalens Division 1-lag. Så de har väl ett litet nybygge de också på gång i år. Men jag vet att de är taggade för den här kuppen och får lite revansch, för de var inte nöjda med fjolårets prestationer. Mm. En viktig kupp för dem på försäsongen också, att få spela ihop alla de här nya spelarna. Precis. Också. Jag vet att de har ett läger innan, bara veckan innan, eller två veckor innan, där de ska bygga inför det här. Och sen är det egentligen enda träningstillfälle, matchtillfällena de har. Så att jag vet att de har inte fokus på resultat, har de sagt, att de ska bygga just inför serien. Så att hoppas de får till det bra, att de får de svar de behöver. Det tredje laget som är klart är Thorengruppen, ett lag som spelade division 1, föll ner i tvåan och som vill upp på en gång och verkligen signalerat det också. Mm. Och det bör de väl vara favoriter och de bör väl ha den målsättningen. I den här gruppen är de i alla fall klara favoriter kan jag tycka. Sandra Linder verkar fortsätta spela till exempel, en viktig spelare för dem. Mm. Mycket rutin, vet vad som gäller på hög nivå, vad som krävs. Så att hon blir jätteviktig att hon är kvar, det var ett bra. En bra namn för dem har kvar helt enkelt. Som sagt, tre lag klara. Det är Sandåken och Thorengruppen, två Umeå-lag. Det är Gullänget från Övik och så är det fjärde lag som kommer att fyllas upp också. Som slåss om två platser för att kunna spela semifinal i de 2-3-klassen. Ja. Och man kan gå in på scandiccup.com för att se spelschema. Och där kan man även gå in och följa sitt lag. Vilket man gör väldigt enkelt via mobilen också. Där du då har resultat, du har nyheter och du kan även välja att lägga upp egna grejer just kring ditt lag. Bra, då tackar vi så mycket.